Fina. Olha. Isso me dá, será? Ja, mygg. Glömde mygg. Men gud. Jag tänkte inte på det. Bara fortsätt. Eller här. Ja. Eller här också. Vill du ha den här? Ja, den du då. Alltså för stor. Är den stor? Har du den här? Eller kan plocka det? Den är fin på barnen. Ja.
vilken fin. Det är en fin, Maria. Om du går den här rakt fram. Ja. Men har du den du då? Ja, ta den där du. Jag vet inte hur det ser ut. Alltså, du vill nog ha den här. Nej. Ta den här. Men det är stor redan, tror jag. Den är fin. Åh, oh, gud vad fin den stammen. Oj. Så är mag lika. Hatten på den här var maskhatten, men stammen var jättefin. Jag sa. Varsågod. De är kong. Ja, de är stora, säger du. Jag kan plocka till dig. Ja. Nej, men plocka dem då. Nej, nej. Ta, du kan ta dem. De har väl sådana, bara är dålig nu. Inuti. Ofta små, eller hur? Den här är dålig. Den är stor. Va? Mer där va? Jag ser någonting precis. Om du rakt fram till mig. På cykeln, men hur tror du det var den? De är på, vad heter det? Va? Komma mer. Komma ner mer. På cykeln. Jag tror det var de. Du ser inte därifrån. Nej, jag förstår. Du måste komma. Skynda på nu! Ja, precis. Ja. Usch.
tror han. Jag tror han skulle göra det. Jag hoppas att den här termosen är bra då, för den här är nyan. Jag ska få lämna. Det är väl dricksen som jag måste. Jag ska vattna. Det var länge sedan jag ätit den här, inte så mycket, jag har köpt hem den här. Jag tycker det är roligt att baka här, men jag vågar inte. Nej. Jag gillar det. Det är inte det. Mm. Ja, hur mycket du vill. Herregud. Ja. Mm. Mm. Det är jättevarmt att sätta det. Ändå så värmer jag termen som den här tekvarten först. Men det är bra. Men det här är så het. Vad bra de gör sån här då. Skolplan. Och vad gör de? Det förstår inte riktigt. Ja, det är det. Jag tänkte hur var det? Här åker de stopp. Som en stopp. Ja. Som en stopp. Som en stopp. Som en stopp. Som en stopp. Ja, väl. Nej, men ta hur mycket du vill, sa jag. En var den. Janne, han gillar inte så mycket. Och inte Janne. Så vi gillar.